Nu är vi på väg för att träffa Johan Styrén, vd på Leo Vegas. Han är i stan på en iGaming-konferens. Min gode vän och kollega Marcus Davidsson har ordnat så jag ska få ställa ett par frågor. Det här är ju lite unikt för inte varje dag en spelare som jag får möjligheten att träffa en representant från ett stort spelbolag. Jag har förberett några frågor här till honom för att se vad han har att säga. Jag vill höra med dig. Vad är det som gör Leo Vegas unikt? Leo Vegas är Sveriges mobilkasino och vad jag menar med det är att vi har byggt en hel upplevelse kring vad man numera förväntar sig av mobilen. Och då framförallt kanske vad man förväntar sig av iPhone och Apples produkter. Men det finns många andra framgångsrika mobilprodukter numera också. Sen erbjuder vi det inte bara i telefonen utan även på iPad och på datorer givetvis. Vad är viktigt att tänka på för nya besökare till Leo Vegas? Det finns oerhört mycket som är viktigt för att just nå den här ultimata kundupplevelsen som vi verkligen vill åstadkomma. Men skulle jag peka på något väldigt specifikt, då skulle jag nog ta snabbheten och snabbheten i kanske framförallt betalningar. När en kund ber om att få en utbetalning, då ska man få det direkt. Och det är verkligen det man kan förvänta sig på Leo Vegas. Vilka spel är det ni erbjuder? Jo, vi har sett över marknaden på de spel som finns från leverantörer och så vidare. Och vi har valt de som kan leva upp till den här mobila upplevelsen som vi vill erbjuda våra kunder. Och det är många av de marknadsledande spelen. Gonzo's Quest, Starburst, Mega Fortune och så vidare. Såna här riktiga favoriter. Någonting som är ganska unikt för oss är också att vi erbjuder en VIP Blackjack. Där man kan spela på lite högre nivåer om man känner sig bekväm med det. Och man kan till och med spela så mycket som 30 000 svenska kronor på en enda hand. Svensk support, är det något ni har tillgång till? Absolut, i allra högsta grad. Jag har ett supportteam som sitter med mig nere på Malta på vårt huvudkontor. Och vi erbjuder support 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan. Och det gör vi på, givetvis på ett svenskt nummer, inte ett maltesiskt. Så att det är bara att ringa 020-nummer, det är helt gratis dessutom. Jag vet att du är jätteupptagen. Jag tackar så mycket för tiden. Det har varit väldigt lärorikt. Tack så mycket. Tack själv.